Hej! Det har regnat och jag tycker ju så mycket om regn. Och nu är det så där tungt och tätt i luften som det är när det är varmt och det har regnat. Jag har varit på gymmet och jag har städat i min Dropbox. Jag har så mycket filer, filmer och ljudfiler som nu sträcker sig tillbaka typ 10 år. Och det här är väl inte intressant för någon människa att veta. Bryt, ta om. Hej! Hej! Det är en jättehärlig dag. Det har regnat och myrorna kryper på trädstammen framför mig. Och jag älskar ju när det regnar. Det är som att hela världen liksom öppnar upp sig och släpper in en. Jag älskar det. Harriet, min dotter, gör det också. Nina är inte så förtjust i regn. Hon tycker om när hon kan vara ute och obehindrat göra grejer. Men jag tror att vi har smittat henne lite med det här regnälsket. För jag och Harriet kan bli så här, när det regnar så kan vi bara skrika av lycka och rusa fram till fönstret och sådär. Och när hon var mindre så ville hon alltid springa ut med paraply i regnet och så. Och då brukade jag stå och snyfta av kärlek och faderskänslor. När jag såg henne, för det var precis som jag. På gott och ont. Hon är mycket lik mig på gott och ont, min dotter. Idag är en speciell dag för mig. När jag filmar det här så är det fredag den 24, va? Mm. Och i natt så gick mina poddar över det magiska strecket. 20 miljoner lyssningar totalt. Det är helt obegripligt. Det betyder inte att 20 miljoner människor har lyssnat på mina poddar. Utan det betyder att människor har lyssnat på mina poddar 20 miljoner gånger. De flesta av de här lyssningarna står ju Somna med Henrik för. Det är ju det är inte min äldsta podd, men det är min mest populära by far podd. Och det är ju inte så svårt att förstå. Så där är ju dryga 19 miljoner lyssningar där idag. Och nästan 1 miljon lyssningar står mina andra poddar för. Mina gamla som inte släpps nya avsnitt av, men som ändå har någon slags regelbunden återkommande lyssning. Vandra med Henrik, som den senaste svängen har fått en jätteskjuts i antalet lyssningar. Och min nya engelska Fall Asleep with Henrik. En liten blygsam 3000 lyssningar eller någonting sånt. Jag vet inte hur jag ska förklara hur det känns. Jag är så tacksam över dels alla som har ställt upp och hjälpt mig. Vi har Åsa som är en granne som kom hem hit och satt och hade tålamod med mig och förklarade hur man typ tänker när man är en verksamhet. Jag har ju varit egen företagare i nästan 20 år, men jag har aldrig riktigt tänkt på mig själv som ett företag eftersom det bara är jag. Åsa hjälpte mig på mina första vacklande steg in i det. Öje, som är min liksom affärsmentor i världen. Utan honom hade det inte funnits någon Vandra med Henrik till exempel. Det var han som pushade mig att göra det. Det var också han som såg till att jag fick till samarbeten som gjorde att jag kunde börja med Vandra med Henrik. Jonna, som inspirerat mig så länge och som sen visade sig vara en jättefin vän och stöttepelare och inspirationskälla även efter att jag hade träffat henne, vilket inte alltid är så himla vanligt. Ibland så inspireras man av folk på håll och sen när man möter dem så blir det liksom tvärtom. Så blir det inte med Jonna. Och jag har värsta drömmarna om att någon gång hitta på något annat, något större med henne. Och mig själv ska
skulle jag vilja tacka också. Nu vill jag inte att det här ska uppfattas som en skrytvideo. Även fast det är det. Men jag vill att du ska uppfatta det som något annat. Har ni sett den här förresten? Den här har jag på mig när jag vill känna mig extra sinnlig och glad och mjuk i kroppen. Grannens mamma här sa, när jag kom ut med den en dag, då sa hon: "Ja, så här kommer trollkaren", sa hon. Det var hennes referens till den här kimonon, är det ju. Eller vad det kallas, en sån här kort. Den går bara till midjan. Det är väl inte en kimono, nej. De är ju längre. Okej, whatever. Jag vill tacka mig själv för att jag inte gav upp där i början. Därför att det tog tid innan Somna med Henrik fick fart. Jag gick till flera produktionsbolag i början. Jag skrev till, jag ska inte säga några namn på några olika bolag. Men jag gick till flera olika och alla sa nej. Mer eller mindre trevligt. Några var bara helt enkelt... Några var snälla och sa nej, medan andra typ skrattade och sa att det här är ju ingenting. En sa till mig så här: om du inte, så här, nu ska jag berätta hela kontexten. Jag ska inte berätta vem det här, vilket bolag det här var. Men jag hade alltså ett Skype, eller en videomöte. En som torsdag klockan 3 på eftermiddagen någonting. Då satt de, det var 2 stycken där, och drack vin medan vi hade mötet. Det är ett stort bolag. Satt och drack vin, hade lite after work-känsla och sa att så länge du inte börjar typ intervjua Anis Don Demina så har du inget att komma med i poddsverige. Något sånt. Och jag vill inte säga nu att det är något förkastligt. Jag vill inte bråka med någon. Men jag tycker att det är lite märkligt om man nu är på jakt efter nästa stora grej. Varför då inte snappa upp saker som sticker ut lite? I alla fall så är jag väldigt glad över att jag inte gav upp där utan bestämde mig för att göra det här själv. Så tack för det, Henrik. Tack för att du har haft tålamod och ork att hålla igång. Och slutligen så vill jag då tacka alla er som lyssnar eller använder sig av mina poddar. Vad är ni för den där sorts människor? Jag menar, det är ju... Änglar, finns de? Ja. De går omkring på jorden och det är du som tittar. Nej, man ska inte hålla på och använda sådana här överord. Jag är säker på att det också luktar illa när du släpper dig och sånt. Men du är ju någonting alldeles särskilt, det är du. Därför du har gett mig möjligheten att få hålla på med det här som jag håller på med. Och det är inte hästskit, ska jag säga till dig. Tack. Från hjärtat, tack. Det blir så platt när man sitter så här framför en kamera och säger tack. Men tack i alla fall. Men frågan är om jag faktiskt ska ta helg nu. Jag kanske ska våga mig på det. Och inte jobba mer nu, idag. Nu är klockan 2:30. Ska jag ta lite extra fredags, lite after work slut nu och göra som de här på det här bolaget jag hade möte med. Kanske jag skulle åka och sätta mig och intervjua Anis Don Demina också för att kröna hela min karriär. Varför ska jag intervjua honom? Det gör ju alla andra. Mycket bättre än jag också. Varför ska jag intervjua honom för? Jag hittar nog på något. Tack kära. Tack kära. För att du finns. Vi ses igen nästa vecka. Och nu får du njuta av skyltarna. Samtidigt som jag sitter här och lyssnar på fågelsången. Hej då. Nej, men nu får ni ge er.